Igår tänkte jag så här, eller tänkte, men ja, jag kände jag måste ordna ett sånt där rescue mission här. För det var på väg att gå utför. Men vad heter det, innan jag går in på det så ska jag berätta hur det började lite. Det var nämligen, vi hade besök av Carolas pojk igår och vi käkade massa god mat. Det var kräftor och det var räkor och det var flera olika ostar och tillbehör till det, och det var körsbär och vindruvor, men det var massa god mat. Och sen var det lite godis också, och så var det glass och jordgubbar. Och då började vi kolla på en serie, och jag tänkte faktiskt att jag skulle, istället för att det blir en YouTube-kanal idag som jag tipsar om, så ska jag tipsa om en serie. Och det är ju lite speciellt, den här serien. Den heter Svärtan. Jag tror det är en ny svensk serie som Rolf Lassgård är med i. Dock kan jag säga att vi sträcktittade de 3 avsnitten man kan kolla på nu då. Och då var inte Rolf Lassgård med speciellt mycket i serien. Så jag vet inte om det blir... Jag tror det är 3 avsnitt till som kommer sen om en vecka. Det är ju tisdag idag, jag tror de kommer nu på fredag. Och jag måste säga att det är väl det är en tonårsserie eller en barnserie eller vad man ska säga. Lite liksom Saltkråkan, fast ny tappning och ett helt annat innehåll. Ungdomar som smygdricker bira och lite sånt där. Och de är ute på en ö och gör vad de kan för att ha roligt där då. Men på något sätt så fastnade vi i den här serien och vi sträckkollade på de här avsnitten. Men så mellan andra och tredje avsnittet så tänkte jag så här, fasen, jag ska gå ut med Harley en snabbis. Harley har varit lite dålig nu i 1,5 dygn. Han är inte pigg alls, så jag vet inte riktigt vad det är. Så tänkte jag ska gå ut med honom, för han stod vid dörren lite grann fram och tillbaka, så jag förstod att han ville gå ut. Och då tog jag på mig och gick ut. Det hade precis, eller ja, det har regnat lite från och till, gjorde det igår, men det hade börjat regna igen, så det regnade rätt så mycket. Och jag tog inte på mig några regnkläder och så. Och så gick vi ut på gatan och så får jag se en stor jäkla padda hoppar ut så här på trottoaren. Och så tänkte jag, fan, jag måste hjälpa den, tänkte jag. Och så skulle jag ta den, jag böjde mig ner då. Jag har i kopplet på ena sidan och så böjer jag mig ner för att ta den här grodan då. Men då hoppar den, eller paddan, den hoppar iväg. Och så gör jag ett nytt försök och så hoppar den iväg igen. Och så gör jag ett tredje försök och så hoppar den iväg igen. Så tänker jag, ja, den hoppar väl över till gräsmattan som är längre bort där över gatan då. Så den är ju snart över gatan, tänkte jag. Så gick jag vidare. Jag hade väl gått en 60-70 meter och så ser jag det kommer en bil. Det var ju sent på kvällen. Och så tänker jag, jävlar, måtte den inte köra in på den gatan. Då men den kör in på den gatan. Och jag ser ju inte riktigt om den kör över paddan eller inte. Jag hinner inte se det. Paddan var stor, den var säkert så här stor. Så tänkte jag måste kolla när vi har kommit tillbaka, jag och Harley, och se så att den är borta. Och fan vad jag fick en ångest. Jag ångrade att jag inte la lite mer energi på den där paddan, för den var ju överkörd. Bilen som kom där körde över den där stora paddan. Fan, och det tog en bra stund innan jag hade släppt det här alltså. Jag var ju på väg att hjälpa paddan, men så sket jag i det för att den hoppade varje gång jag skulle ta den. Den blev orolig, så hoppade den då. Jag fick inte ta på den. Och så regnade det och ja, ni vet. Sen, nej, men då är den säkert över gatan snart. Det blev det sista. Den fick se mig försöka ta den. Och så hoppade den för att jag var där och pillade på den. Och så kommer en bil och kör över den. Nej, fan vad tråkigt sånt det är. Svärtan heter den serien. Kolla på den får ni se om ni finner den lika intressant som jag och Carola gjorde. Men det hade varit skoj att veta. Kommentera gärna, ni kanske redan har sett den. Att vi började kolla på den, det var ju för att Rolf Lassgård är med. Så tänkte man, ja men det är säkert en bra serie. Men han var ju inte med någonting nästan, väldigt lite i alla fall. Och han spelar en sån där grinig gubbe som man ofta gör i sina serier. Det var det om serien Svärtan och den här paddan. Mycket tråkigt. Jag hade ju en sån incident i Altea när vi var nere och bodde där förra sommaren. Alltså inte den sommaren som var, utan sommaren innan. I Altea var det på kvällarna enormt mycket tonseglare. Och de är ju speciella tonseglarna. De kan inte starta
att flyga iväg från marken. De måste vara på en hög höjd för att hoppa ut och så börja flyga. Om de landar på en gata så kommer de inte upp igen. Så det var ett skådespel att kolla på dem. Och de flög emellan de här smala gränderna och gatorna i full fart, bara så här. Säkert 10-20 stycken ibland igenom de här gatorna, och det lät de piper ju då. Ibland när man kom ut på morgonen så var det ju någon tonseglare som hade flugit på någon vägg eller någon dörr eller jag vet inte. Så de låg ju på marken där. Och de kom ju inte upp då, så man måste ju hjälpa dem. Och så tänkte jag, fan ska jag göra? Jag provade första gången i alla fall då. Jag har räddat tonseglare flera gånger. Första gången tänkte jag går upp på högst upp på våran takterrass. Och så kastar jag ut dem med förhoppningen att den ska börja flyga då. Och första gången jag gjorde det gick alldeles utmärkt. Och första gången det skedde, det finns liksom en liten historia om det också. Då var det låg ett hostel bredvid Carolas hus. Och det var en svart kvinna som jobbade där. Jättegod tjej alltså. Och jag var så jäkla trevlig, den här kvinnan. Och hon gick fram till oss och sa, jag vågar inte ta den där fågeln. Är det någon av er som kan hjälpa mig att fixa det? Så då tog jag den här fågeln. Och då tänkte jag, då går jag upp på takterrassen. Och så kastade jag ut den. Och den flög ju iväg så jäkla fint. Vet du. Det funkar hur bra som helst. Sen så stötte vi på det här ett par gånger till. Och andra gången gick också väldigt, väldigt bra. Och så tredje gången, då var det en ganska liten tonseglare. Jag tror inte den var fullvuxen. Funkar micken här? Och det gör det. Och så tänkte jag måste ta den här också då. När jag kom upp på takterrassen så skojade jag lite. Nu får du ett härligt liv här, och så gör du inte om det liksom. Skojade lite och så kastade jag ut den och den flög så fint. Men den flög, låt säga att den flög 50, 60, 70 meter eller någonting ut från våran balkong eller vårat räcke uppe på takterrassen. Och jag stod och tittade och jag njöt av att jag hade räddat den här tonseglaren. Men min glada min, den gick från att vara glad och så blev jag bara så här, vad hände? Precis när jag har kastat ut den några sekunder senare så kommer det en stor jävla mås. I full fart uppifrån något hustak och så bara rätt ner och suger den här tonseglaren och dödar den. Och jag blev så jävla förbannad. Jag hade lagt energi på den här tonseglaren och jag var så glad över att jag räddat den. Och så får jag se det här när den här stora måsen bara kommer rätt ner och tar den. Och jag följde den måsen med blicken så länge jag bara kunde. Jag tänkte jag ska ta den, din jävel. Tänkte jag ska springa och leta reda på den. Ska jag kasta en sten i huvudet på det. Och jag blev så jävla förbannad. Men den försvann ju såklart. Den tog tonseglar. Jag vet inte. Den kanske åt upp tonseglar. Det är nästan så jag hoppas det så att den fick någonting. Att det var ett skråmål för måsen. De är ju asätare så det kanske var så. Nej, för fan vad ledsen jag blev. Vilka historier. Men det är sant, så var det faktiskt. Och Carola hon led med mig samtidigt som hon skrattade som fan åt mig. Ja, det är ju tisdagstankar idag. Välkomna ska jag säga förresten till tisdagstankar. Det händer ju saker och ting hela tiden. Och precis i detta nu så har det hänt något i Berlin. Det var någon Pride-festival. Och då är det tydligen någon muslim som har, om jag förstod det hela rätt, kört med en bil rätt in där i en samling. En person död och 16 allvarligt skadade. Kan bli annorlunda sen, jag vet inte. Och de har inte fått ta på honom. Så jävla tråkigt när man får se sånt på nyheterna. Vi har ju varit ute med husbilen med Frankelito. Jag har lagt ut ett avsnitt från den här resan. Det kommer komma flera. 2 eller 3 blir det i alla fall. Tanken lite med den resan, det var faktiskt att vi skulle kolla på båtar. Och vi hade 3 olika båtar vi skulle titta på innan vi drog iväg. Och vi har haft lite kontakt med de som säljer båtarna. Och så var det eventuellt skulle vi kolla på någon sommarstuga också, tänkte vi. Och jag har fått massa kommentarer om det är så att vi ska sluta åka husbil och lite allt möjligt i kommentarsväg. Och jag kan säga att det handlar inte om det överhuvudtaget. Vi har ju precis skaffat en ny stor fin husbil och vi har absolut inga tankar på att sluta åka husbil. Det är liksom, husbilen är det primära
Och sen så funderar vi lite över hur vi ska fortsätta åren framöver här. Och det har jag pratat om tidigare i tisdagstankar, att man kanske skulle se över sitt boende lite och kanske minska ner huset och den här platsen till något annat. Och då har vi snöat in lite på båt. Och att det just blir båt, det är ju för att jag måste ändå säga det, jag har stor erfarenhet av båtvärlden. Jag har hållit på med båt ända sedan jag var 12 år gammal och jag fick min första lilla motorbåt pappa köpte till mig. Sen, alltså intresset började ju egentligen innan jag fick min första båt, för att min far hade båtar. Så i familjen så hade det ju passerat säkert 5-6 olika båtar, och sen så fick jag min första. Farsan kände väl att fan, han älskar det här med båt. Han ska få möjligheten att prova själv. Och när jag var 12 år fick jag en båt med inombordsmotor på. Och jag tyckte det var skitskoj. Och sen har det liksom rullat på. Det var någonting som jag kände, det här är så det ska vara. När man bor vid västkusten så är det lätt att man blir båtmänniska. Och sen har jag haft båt i hela mitt liv i princip, utan nu de sista fem åren. Det är ju lite så, i huvudsak så har det ju varit seglingen. Det har ju varit så att vi har seglat väldigt mycket. Men jag hade en period där jag bara åkte motorbåt. Det blev alltså jättemycket motorbåt från det att jag var en liten grabb upp till jag var jag vet inte vad jag var, dryga 30. Och sen så blev det segelbåt och så blev det ju massa segling. Det blev långa seglingar över till Karibiska havet och tillbaka igen och sådär. Så att, och det har blivit i omgångar flera gånger faktiskt, sådana resor. Så att båtlivet finns någonstans här inne, kommer aldrig försvinna. Och så en massa erfarenhet. Och när man börjar och titta på det som vi har gjort nu, vi börjar liksom spåna lite på det här med båt och så är det saker som kommer tillbaka. Men jag känner ju liksom att, ja just det. Alltså jag har massa kunskap som ligger vilande, men som när man börjar rota i det så då känner man igen sig. Om vi säger man tittar ner i ett motorrum, ja just det, på den motorn sitter impellerpumpen där. Kunskap som man kan använda sig av om man nu ska skaffa båt. Och det är lite som Carola säger, den kunskapen är ju jättebra. Vi kanske ska titta lite på det. Och så är hon lite nyfiken. Hon har också haft båt i sitt tidigare liv under perioder sådär då. Så det är där vi är. Vi ska inte ta bort husbilen. Vi ska inte bli en båtkanal. Vi ska fortsätta att resa. Vi håller på och planerar hösten och vinterns resor nu. Jag har till och med bokat hotell, för vi ska lämna in husbilen på en garantiåtgärd som tar 2 dagar. Därför så måste vi boka ett hotell. I Augsburg tror jag det heter, har jag bokat ett rum på ett gammalt hotell som såg jättetrevligt ut. Det fanns ju hur mycket hotell som helst, moderna trevliga hotell. Men jag ville ha ett som var lite äldre, ni vet, med träryggstöd inne i restaurangen, träbord, trästolar, dukar på bordet. Ja, kanske ni får en bild framför mig hur jag tänker. Jag vill ha det där lite genuina och gamla. Så ett sånt hotell hittar jag. Vi håller på att planera hösten. Lite grann också vart vi ska åka och sådär då. Men det är någonting som jag får komma tillbaka till längre fram. Så det finns ganska mycket som snurrar här uppe. Men man ska ha en båt, och det ska vara en bra båt, och det får inte kosta för mycket pengar heller. Det är sjukt alltså. Vi kollar på båtar som är 20-25 år gamla, 26 år gamla, och ändå är det miljoner. Vi pratar alltså över miljonen och ändå mer pengar beroende på vad det är för båt man vill ha då. Jag menar, tänker en båt 26 år gammal. Jättehögt väder fortfarande på de här båtarna. Alltså det är inte dåligt. Båtarna håller bra väder. Inte alla båtar, men en hel del. Bara på namnet skulle jag säga. Det behöver inte betyda att det är en så jävla bra båt, utan det viktiga är att det är en båt som är välskött och att servicer är gjorda och att man har bytt sånt som behöver bytas och så vidare. Och det är min del i det hela. Viktigt att kolla så att propelleraxeltätningar och lager till propelleraxlar och ja, hela den här biten. Det måste vara okej när man köper en båt. Annars får man själv fixa det efteråt eller lämna in båten. Och då springer pengarna iväg. 50 000 är ingenting för att få lite jobb gjort på en båt. Likadant att det inte är
ståltankar som dieseln ligger i som har rostat, utan att det är rostfria tankar eller plasttankar. Att det är den biten. Det är mycket grejer att hålla reda på när man ska köpa en båt. En båtförsäljare, han står inte och pratar om det negativa, han pratar bara om det positiva. Och sen så gäller det för dig själv att se till att ställa frågor och ha så bra koll som möjligt. Men det går att läsa på, om man inte har koll så går det att läsa på, tycker jag. Våra grödor här, eller om man säger tomaterna där borta, jädrar, det växer på bra alltså. Det gror, kan man säga. Ja, gror är ju det minsta man kan säga alltså, för det är mycket tomater på de här plantorna. Det är 2 plantor och jag har räknat, det är över 60 tomater om man går runt och räknar. Det kanske är några fler, jag vet inte, men jag räknar lite lätt sådär. En del ganska stora och en del väldigt små. Men det är ju kul. Det ska ju vara så. Det är klart det ska komma tomater på plantorna. Men det gör det verkligen. Och den där jäkla myntan, den vet fan om jag inte snart får börja tukta lite. För det är ju ett slags ogräs, kan man ju nästan säga. Och kraftiga rötter har den. Den börjar dra iväg i hela odlingslådan här nu. Så att man kanske får ta tag i den lite, annars tar den över. Och sen vad heter det, chiliplantan där har faktiskt de här chilifrukterna dratt iväg lite nu, så de börjar bli lite större, vilket är roligt. Plantan i sig är fortfarande ganska liten, men det är lite större chilifrukter på och det är ju kul. Jag hade gärna velat att hela den här plantan blev lite högre så att den kom upp ifrån marken lite, men det verkar inte som den vill det. Pyttelite har den kommit upp, men inte speciellt mycket. Ja, nej, men det är kul med tomaterna, tycker jag. Det är jättekul. Det är många tomater där i nu. Så jag håller på och klipper och fixar och plockar bort sånt som inte behöver vara där. Så att solen kommer åt ordentligt och så. Det blir mycket tomater där. Det ska bli skoj att se när de börjar bli röda framöver. Man kanske får ta in en del och lägga och få mogna också. Jag vet inte. Men nu har jag satt ihop 2 stycken 25 liters dunkar. Så att nu hämtar pumpen vatten från 2 dunkar. Och det funkar jättebra. Den ena pumpen har lagt av. Det är något skumt med den. De är gamla, de här självbevattningspumparna, så det är säkert därför. Men nej, det är jätteskoj. Jo, det var en sak jag glömde berätta. Vi hade faktiskt besök av husbilsluffarna häromdagen. Och det var jättetrevligt. Vi har ju faktiskt ett förflutet i samma båthamn. Så att det fanns jättemycket att prata om. Och husbilsluffarna har åkt mycket båt och sådär. Så att vi hade några timmar som var jättetrevliga här hemma. På söndag tror jag det kommer en ny episod från våran resa hem i våras. Och nu närmar vi oss Moseldalen, så nästa resa blir Moseldalen. Och det hände en del roligt där, måste jag säga. Vi hade jäkligt bra väder och vi var ute och cyklade. Och vi cyklade bort oss återigen en gång. Och fick cykla en jädra bit för att komma hem igen. Och jag tror det kommer med i nästa episod. Så missa inte söndagens episod framöver nu. Och sen så måste jag måste passa på nu och tacka alla för att ni hänger med och att ni är så aktiva och kommenterar och hypar och tummar upp och så. Det enda som jag skulle vilja, det är att fler prenumererar. För jag tycker det är lite dåligt på prenumerationssidan. Så för er som inte har koll riktigt, så kolla om ni har tryckt på prenumerationsknappen. Annars får ni gärna göra det. Det blir vi jätteglada om. Vi vill ha mer prenumeranter helt enkelt. Ja, och sen så en sak till. Nu är det den veckan som kommer här nu, det är inte många dagar kvar, så är det cruising i Söderhamn. Då har vi ju bokat en natt på den ställplatsen och det ska bli jätteskoj. Då är det både båtcruising och bilcruising, så man kan kolla lite på av varje där. Det ligger ganska mycket båtar där och jag hoppas att det blir någonting att kolla på i båtväg. Och få filma lite också. Och även alla bilar och så. Och sen så hoppas jag att det är en och annan husbilsnisse som kommer fram och hälsar och tjötar lite. Vi kommer ju stå där och vi kommer synas. Så att alla är ju välkomna om de känner igen oss. Även ni som inte känner igen oss är välkomna att komma fram och snacka lite. Så det ska bli jätteroligt.
Ta nu hand om varandra och simma lugnt och ät något gott, njut av livet. Det gör vi. Så syns vi på söndag igen. Kram på er. Hej då!